Morsa, morsa på er alla människobarnen. Idag ska vi få höra lite mer om vad som händer på lilla Karlsön. Längst nere på Gotland, i mitten på Östersjön. Fåren heter det här avsnittet. Pojken hade en stund suttit och sett ner i havet. Plötsligt så tyckte han att det började brusa starkare än förut. Han såg upp. Rätt framför honom på ett par meters avstånd reste sig en skrovlig och naken bergvägg. Nere vid dess fot stod vågorna höga upp och sprutade skum uppåt. Vildgässen flög rakt mot klippan och pojken kunde inte förstå annat än att de måste krossas mot den. Knappt hann han undra över att inte Akka i tid hade sett denna fara, så var de framme vid berget. Då märkte han också att framför dem öppnade sig den halvrunda mynningen till en grotta. In i den styrde gässen och i nästa ögonblick så var de i säkerhet. Det första som de resande tänkte på innan de gavs till ro att fröjda sig över sin räddning var att se efter om alla kamraterna också var bärgade. Där fanns då Akka och Yxe och Kolme och Nelje och Visi och Kusi, alla sex gässlingarna, Gåskarn, Dunfin och Tummetott. Men Kaxi från Uolja, den första vänstergåsen, var försvunnen och ingen visste något om hennes öde. När vildgässen märkte att ingen annan än Kaxi hade blivit skild från flocken tog de saken lätt. Kaxi, hon var gammal och klok. Hon kände alla deras vägar och vanor och hon skulle nog förstå att leta sig tillbaks till dem. Så började vildgässen se sig om inne i bergshålen. Det kom ännu så mycket dager in genom öppningen att de kunde se att grottan var både djup och vid. De gladde sig åt att ha funnit ett så präktigt natt här i berget. När en av dem fick syn på några glänsande gröna punkter som lyste fram ur en mörk vrå. Det är du, ögon, ropade de. Akka, det finns stora djur här inne. De störtade mot utgången, men Tummetott, som såg bättre i mörker än vildgässen, ropade till dem. Det är ingenting att fly för. Det är bara några får som ligger ut med grottväggen. När vildgässen hade vant sig vid den skumma dagen i grottan såg de fåren mycket väl. De vuxna kunde vara ungefär lika många som de själva. Men dessutom fanns det några små lamm. En stor gumse med långa vridna horn tycktes vara den förnämsta av flock. Vildgässen gick emot honom med mycket nigande. Väl mött i vildmarken, hälsade de. Men storgumsen låg stilla och sa inte ett välkomstord. Vildgässen trodde då att fåren var missnöjda över att de hade tagit sig in i deras grotta. Det är kanske inte till lax att vi har kommit in här i huset, sa Akka. Men vi kan inte hjälpa det, för vi är vinddrivna. Vi har farit omkring i stormen hela dagen och det vore allt gott att få stanna här i natt. Efter detta dröjde det en god stund innan någon av fåren svarade med ord, men däremot hördes det tydligt att ett par av dem drog långa suckar. Akka visste nog att får alltid är blyga och besynnerliga, men det här tycktes inte alls ha något begrepp om hur de skulle skicka sig. Äntligen, sa en gammal tacka som hade ett långlagt och sorgset ansikte och en klagande röst. Inte är det någon av oss som nekar er att stanna, men detta är ett sorgens hus och vi kan inte ta emot gäster som förr i världen. Inte behöver ni vara ängsliga för sådant, sa Akka. Om ni visste vad vi har utstått idag så skulle ni nog begripa att vi är nöjda, bara vi får en trygg fläck att sova på. Men,
När Akka sa detta reste sig den gamla tackan. Jag tror nog att det vore bättre för er att flyga omkring i starkaste storm än att stanna här. Men nu ska ni ändå inte fara härifrån förrän vi har fått bjuda er på en så god välfägnad som huset förmår. Hon visade dem fram till en grop i marken som var full av vatten. Där bredvid låg en hög med agnar och boss, och den bad hon dem hålla till godo med. Vi har haft en sträng snövinter i år här på ön, sa hon. Bönderna som äger oss kom ut till oss med hö och havrehalm för att vi inte skulle svälta ihjäl. Och det här skräpet är allt som är kvar utav välfägnaden. Gästen störtade sig genast över maten. De tyckte att de hade råkat väl ut och var i sitt bästa linne. De märkte nog att fåren var ängsliga, men de visste hur lättskrämda får brukar vara och trodde inte att det var någon verklig fara och färde. Så snart som de hade ätit ämnade de som vanligt ställa sig att sova. Men då reste sig den stora gumsen och gick fram till dem. Gässen tänkte att de aldrig hade sett ett får med så långa och grova horn. Också i annat var han märklig. Han hade en stor kullrig panna, kloka ögon och god hållning, som om han vore ett stolt och modigt djur. Jag kan inte stå till svars med att låta er somna utan att tala om att här är osäkert, sa han. Vi kan inte ta emot nattgäster nu för tiden. Äntligen började Akka förstå att detta var allvar. Vi ska fara vår väg eftersom ni nödvändigtvis önskar det, sa hon. Men vill ni inte först tala om vad det är som plågar er? Vi har inte reda på någonting. Vi vet inte en gång vart vi är komna. Detta är lilla Karlsön, sa gumsen. Den ligger utanför Gotland och det är inga andra än får och havsfåglar som bor här. Kanske ni är vildfår, sa Akka. Ja, det är inte långt ifrån, svarade gumsen. Vi har just ingenting att göra med människor. Det är en gammal överenskommelse mellan oss och bönderna i en gård inne på Gotland att de ska förse oss med foder ifall det blir snövinter, och till gengäld får de föra bort dem av oss som blir övertaliga. Ön är liten så att den kan inte föda allt för många av oss. Men eljest sköter vi oss själva hela året om, och vi bor inte i hus med dörrar och lås, utan vi håller till i såna här grottor. Stannar ni här ute om vintern med? Frågade Akka förvånad. Ja, det gör vi, sa gumsen. Vi har gott bete här uppe på berget hela året om. Jag tycker att det låter som om ni skulle ha bättre än andra får, sa Akka. Men vad är det nu för en olycka som har kommit över oss? Det var en stark köld i vintras. Havet frös, och då gick 3 stycken rävar hit över på isen, och de har stannat kvar här allt sedan. Eljest finns det inte ett livsfarligt djur här på ön. Jaså, vågar rävarna sig på en sån som ni? Åh nej, inte om dagen, då kan jag nog försvara mig och de mina, sa gumsen och skakade på hornen. Men de smyger sig över oss om natten när vi sover inne i grottorna. Vi försöker hålla oss vakna, men någon gång måste man ju sova, och då kommer de över oss. De har redan dödat vartenda får i de andra grottorna, och där fanns flockar som är lika stora som min. Det är inte roligt att tala om att vi är hjälplösa, sa nu den gamla tackan. Vi kan inte reda oss bättre än om vi vore tamfår. Tror ni att de kommer hit i natt, sa Akka? Det är inte annat än att vänta, svarade den gamla. De var här igår natt och stal ett lamm ifrån oss. De lär nog komma igen så länge någon av oss finns i livet. Så har de gjort på de andra ställena. Men om de får hålla på så här blir ju ni rent utdöda, sa Akka. Ja, det ska inte dröja länge förrän det är slut med alla fåren på lilla Karlsön, sa tackan. Akka stod där rätt tvehågsen.
Inte var det roligt att ge sig ut i stormen igen, och inte var det gott att stanna i ett hus där det väntades sådana gäster. När hon hade funderat en stund vände hon sig till Tummetott. Jag undrar om du vill hjälpa oss som du har gjort så många gånger förut, sa hon. Jo, svarade pojken, det ville han nog. Det är allt synd om dig att inte få sova, sa vildgåsen. Men jag undrar om du orkar vaka tills rävarna kommer och väcka oss då så att vi får flyga undan. Pojken blev så måttligt glad åt detta, men allting var bättre än att ge sig ut i stormen igen, så att han lovade att han skulle hålla sig vaken. Han gick fram till grottöppningen, kröp ner bakom en sten för att han skulle få lä för stormen och satte sig för att vaka. När pojken hade suttit där en stund tyckte stormen avta. Himlen blev klar och månen, skenet började leka på vågorna. Pojken gick till grottöppningen för att se ut. Grottan befann sig rätt högt uppåt berget. En smal och brant stig ledde dit upp. På den var det väl han hade att vänta rävarna. Ja, inga rävar såg han ännu till, men däremot något som han i första ögon blev mycket mer rädd för. På strandremsan nedanför berget stod några stora jättar eller andra stentroll, eller kanske att det rent av var människor. Först trodde han att han drömde, men nu var han alldeles säker på att han inte hade fallit i sömn. Han såg de stora kararna så tydligt att det inte kunde vara någon synvilla. Somliga stod ute på strandbredden och andra alldeles in på berget, som om de ämnade klättra uppför det. Somliga hade stora tjocka huvuden och andra hade inget alls. Somliga var enarmade och somliga hade pucklar både fram och bak. Han hade aldrig sett något så märkvärdigt. Pojken stod och skrämde upp sig inför de här trollen så att han nästan glömde att spana efter rävarna. Men nu hörde han en klo skrapa mot en sten. Han såg tre rävar komma ut upp för branten, och så snart som han visste att han hade något verkligt att göra med blev han lugn igen och inte ett grand rädd. Det föll honom in att det var bra synd att bara väcka gässen och lämna fåren åt sitt öde. Han tyckte att han skulle vilja ställa till på annat sätt. Han sprang hastigt inåt grottan, skakade storgumsen i hornen så att han vaknade och svängde sig på samma gång upp på hans rygg. Res på er far så ska vi försöka att skrämma rävarna en smula, sa pojken. Han hade försökt att vara så tyst som möjligt, men rävarna måste allt ha hört något buller. När de kom upp till grottans mynning stannade de och överlade. Det var bestämt någon av dem där inne som rörde på sig, sa en. Jag undrar om det är vakna. Åh, gå på du bara, sa en annan. De kan i alla fall inte göra oss något. När de kom längre in i grottan stannade de och vädrade. Vem ska vi ta ikväll, viskade den som gick först. Ikväll ska vi ta storgumsen, sa den sista. Sen får vi ett lätt arbete med de andra. Pojken satt på den gamla gumsens rygg och såg hur de smög sig fram. Stöt nu till rakt fram, viskade pojken. Storgumsen stötte till och den första räven kastades huvudstupa tillbaks mot öppningen. Stöt du till åt vänster, sa pojken och vände gumsens stora huvud åt rätt håll. Gumsen måttade ett förfärligt slag som träffade den andra räven i sidan. Han rullade runt flera gånger innan han kom på benen igen och kunde fly. Pojken hade allt gärna önskat att han också hade fått en tredje med en stöt, men han hade redan givit sig av. Nu tänker jag att de har fått nog för i natt, sa pojken. Jag tror så med, sa storgumsen. Lägg dig nu på min rygg och kryp ner i ullen. Du kan förtjäna att få det gott och varmt efter all blåst som du har varit ute i. Det var kvällens avsnitt på Nils Holgersson.
Och så går vi och lägger oss. Natti natti på er, alla människobarnen.